Ja, då står vi med Karin här, tävlingsproducent för Melodifestivalen. Och Melodifestivalen har gått av stapeln här nu. Allt är klart och slut och The Mamas vann. Hur ser du på det här nu då när The Mamas vann? Och ja, vad är dina tankar? Men alltså, vilken otroligt spännande kväll. Det var ju så tajt. En fantastisk... Alltså, de har gjort en sån fantastisk resa. De var här förra året, backade upp John Lundvik, fick åka med till Israel, där man verkligen såg vilka stjärnor de är individuellt. Växte liksom verkligen under den resan. Och så komma tillbaka hit till Friends och ta hem alltihopa. Fantastiskt, alltså, vilken resa. De var ju trots allt inte favorit, om man kan gå efter kommentarerna, både publikundersökningen eller oddsmässigt. Nu var det ju det dotter som var favorit, och Anna Bergendahl låg bra till, men hon låg där i andra, tredje plats. Hur upplever du det, att den som folk kanske förväntar sig mest på inte alltid vinner? Ja, men alltså, det är ju jättesvårt att säga om hur folket ska rösta, och det är ju lördag kväll här, 3 minuter som gäller. Och det var ju otroligt jämnt. Kan du berätta hur jämnt det var? Nej, det var väldigt jämnt. Det skiljer ju bara... En poäng. Ja, men precis. Så det var ju otroligt jämnt. Ja. Hur känns det här nu då efter kuskat runt i 6 veckor här nu och många månaders planering innan här nu då? Hur känns det nu? Hur lång tid tar det innan du kommer komma ner i varv? Jag vet inte riktigt. Nej, men det är ju faktiskt så att jag är ju tillbaka på jobbet på tisdag. Det tar ju inte slut. Jobbet tar ju egentligen inte slut här bara för att sändningen är över just nu. Utan det är ju mycket jobb som återstår nu. Så blickar vi ju framåt mot Rotterdam och ska börja jobba med The Mamas. Ja, så har vi ju frågan här om coronaviruset också. Hur ser du på utbredningen av det, och hur många möten har ni haft och hur har ni kommit fram till att det även skulle genomföras? För jag förstod rätt så var det Danmark eller Norge som ställde in det. Det var Danmark som beslutade att de skulle stänga för publik. Ja. Hur nära har ni varit att haft tankarna om det? Som sagt, vi har haft dagliga avstämningar och hela tiden följt Folkhälsomyndighetens rekommendationer. Så att, nej, det har aldrig varit aktuellt. Är det något mer som du tänker på som du vill svara på, om du får ställa en fråga till dig själv så här? Åh, gud, vilken fråga! Om jag kommer sova gott i natt? Ja, det kommer jag. Jag tackar så jättemycket, Karin, för intervjun. Stort tack och lycka till och planeringen inför Eurovision nu i Rotterdam. Tack så mycket. Den här låten är...